ett farligt slut för dem som äntligen har kommit hem. Ty se på denna vackra bild ur Mumin, trollets mamma mild, bland rosorna i gräset satt och rensa vinbär i en hatt. Välkomna sa hon, hej, aha, där har vi mjölken, det var bra. Nu tar vi varsitt litet glas